Vem skulle ni vilja ha som era leverantör eller er butik att gå och handla i? Vem föredrar ni? För om den inte kan lösa eller inte kan det jag frågar om, så brukar den personen tänka att det tar jag reda på dem. Då tänker jag att det ordnar du säkert. Medan det finns de som kan massor och tror att det både syns och hörs och märks. Men det gör det ju inte. Och så tänker de att jag har gjort ett himla bra jobb, jag kan mycket saker. Men det är ingen på hela dagen som har märkt det. Jag tänker just det, många på många måste dra en, jag vill säga historia, fast det är en viktig historia. Jag var och handlade på ett företag som säljer många produkter av olika sorter. Som har en katalog också som finns. Ja, på Clas Ohlson var jag handlade. När de precis hade öppnat ute i Möllafart. Och då skulle jag köpa ett sådant element som står i typ vardagsrummet eller vad vi har någonstans. Det fanns två varianter. Nu är jag inte 100 på om jag kommer ihåg rätt, men det ena var reflektorselement. Det andra var vattenbaserat. Det är ingen som säger det mot det. Det vill säga att det var de två varianterna. Och jag fattar inte skillnaden, för det gör jag tydligen inte klar heller. Och så tänkte jag att jag frågade en kille, så han kom gående där. Och då hade syran jag kollat en bra stund och tittade på deras katalog. Och det fanns liksom ingenting att titta på, utan det var bara de mindre varianter. Så då frågade jag, kan du hjälpa oss? För vi förstår inte skillnaden. Och då stod han med sån här, ni vet, typ ett kort i plast på ett snöre. Som han stod och snurrade runt. Jag tänkte redan då kände jag, men hur tänker du nu då? För han drar både på mig och på skyltfyllor och allting. Men han fortsätter att göra så här, tänker jag, det blir säkert. Och så frågade jag, vad är skillnaden mellan de där två sakerna? Jag förstår inte riktigt, vilket ska jag ha liksom? Och så sa han, en reflektor är ju, och så sa han någonting. Så sa vatten baserat, det säger sig själv. Så visste inte han, eller kände han att jag orkar inte förklara för det är sent på kvällen. Eller jag tänkte, vad är liksom orsaken? Så att jag skiter i det då. Och så frågade jag, har du båda de här på varandra? För de finns inte här ute. Jag sa, jag tror inte vi har inte så stora element, sa han, överhuvudtaget. Jo, såg ju vi i din katalog då. Jaså, sa han. Och så tog vi upp katalogen och så blev, nej, har vi inte, säger han då. Men på andra sidan då. Jaha, så blev han och säger att, jaha, jo men så stora har vi ju. Mm. Just, tänkte vi. Och så har du det här i din butik då? Jag kan gå och titta, sa han, för då har vi det på lager. Ja, så. Ja, han försvann. Så kom han tillbaka igen efter en stund och sa, ja, här är vi, sa. Ja. Han tänkte inte att han kunde ta med sig ett utav varje ut och visa för oss, utan han bara svarade ja. Och så fortsatte han att snurra. Så vi bara, vi skiter i det här stället. Men så skulle vi ändå ha några andra saker, så att vi ändå skulle till kassan. Och där stod det ytterligare en kille. Och då tänkte jag göra en chansning till här. Så frågade jag, det här element som vi har, två olika sorter. Och han sa, jag har absolut ingen aning, sa. Men jag vet att vi har ett ställe, om du vill komma här, sa. För då kan vi leta lite grann i våra databaser, så står det beskrivet om du har tid, sa han. Herregud, så jag var tidig med det. Och där stod han och läste högt för mig, och vi förstod ju nästan ingenting någon av oss. Men det gjorde ingenting, för jag fick ju plötsligt en förklaring. Det var åtminstone någon som brydde sig om att tala om någonting för mig. Så att jag kanske åtminstone kunde få ett varmare sovrum eller ett vardagsrum den kvällen. Och då sa jag, kan hämta ett, så får du titta. Nej, så tar ni ut dem från dagen. Det är alldeles utmärkt, men det var en ganska tycka bra exempel på att engagera sig eller inte.